Välkommen till sätten ni på testar igen. Idag kör vi. Idag kör vi. Vi har ju prövat att dricka citron. Citronjuice. Ja. Så då tänkte vi gå på färskvaran. Här har vi skivit upp. Hur många var det? Tre citroner. Tre citroner. De är typ den där storleken. Ja, det var så ungefär. Ja. Jag vet inte, så har vi på tid eller ska vi bara... Jag tror jag hellre bara försöka att äta det. Jag kan tillägga, sen har vi prövat att köpa fyra nyheter av energidryck. Av Red Bull. Av Red Bull. Det är som på... Bara en sköljare. En sköljare, ja. Om vi klarar det här. Ja, eller det. Inte. Men ska vi hugga in? Vi hugger väl in och testar och vi tar med bort stjärnan. Ja, fy fan vad surt. Men gott utan bara helvete. Det var surt. Nej, inte jättefarligt, men jättefarligt surt. Nej, det var jävligt surt. Men det var gott. Jag rekommenderar inga barn göra det, för att om man har sår på tungan och man äter det här, då kan man börja blöda. Men vad säger du, Nico? Jag ser svårt tunga. Va? Jag ser svårt tunga. Satan, vad sur den där sista var, jag tog. Ja, det känns som dagens sur än vann det. För det var ju mogen va? Men vad fan, den här gick ju sönder helt. Jag slaktade han. Jag vet inte om jag måste tugga alla så länge. Det där var sur. Nu fick jag en sån då. Räknar du? Kämpa, Nico. Inte hjälp. Oj, jag blöder. Tackar vi till Römba. Jag brukar ta... Ja då, jag kan dricka fem flaskor som går i citronjuice, men... Men kanske för att du måste tugga dem här när vi garver. Det går bra för dig. Men? Det går bra för dig. Fast det smakar blod. Ja, du har rätt när du sa att du gillar citron. Ja, jag sa ju det. Men det konstiga är, jag gillar citron så här, men jag gillar inte att äta lite tequila.
Vad säger det för dig, Maj? Lugna. Men tror du att jag kommer klara det? Jag tror inte att jag kommer klara det här. Jag ska klara det. För det är ingen som jag klarade en challenge. Jag har hjälpt med någon sura citroner. Ja, det ser ut för fan. Jag försökte det för att bli hela, men surheten gjorde att jag hostade ut den igen. Det här börjar svida i magen. Nej, vad menar du? Jag sitter och syra. Åh, gråter du också? Jag rinner mina ögon. Det gick sådär. Jag såg på tungan och det svider som satan. Gå du. Ja, i vänster. Ska vi göra så här. En Instagram-bild. Konstatera att jag vann. Ja, fy fan. Jag trodde att jag varken att jag skulle kunna äta två. Jag tror att jag fått typ en. Ja, det var typ en ska jag tro. En, två, tre, fyra, fem, sex kvar. Jag har fått i mig nästan tre. Ja, en bit bra. Plus den här. Alltså, fattar vad det svider på tungan som har sår. Helvete. Blodet rinner. Fan också, Nico. Vi slog inte av TV:n. Jag fick ner den. Jag måste. Jag har en bit kvar, Nico. En bit. Ja, jag... Va? Jag tror verkligen jag ska klara det här. Vet du? Jag kan inte prata, det bara rinner saliv. Om ni tycker att det skiftar färg i bakgrunden så är det TV:n. Jag ber om ursäkt för den, eller hur? Ja, ibland har det varit problem med den på. Kom igen, sista jävla biten på tre citroner. Ja, fan, jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitar kvar. Det är 7 skiftar. Det är där på tungan. Jag ser ingenting. 1, 2, 3. Oj, oj, oj. Här borde jag klara bättre. Jattesed. Du är... Klara challengen med tre citroner. Jag var verkligen vek idag. Jag trodde... Jag vet inte vad... Hur många fick du i? 2, 4, 6 klyftor. Det är två, en citron typ. Ja, det är en citron typ. Det hade ju två citron kvar, men alltså jag vet inte, det är... Ni, jag tror det verkligen att jag ska... Ta din nästa så de får se hur det ser ut under. Ja, det är inte okej, men... Alltså grejen att... Ja, det här var vekt av mig. Jag var verkligen vek på det här. Då fan tyckte jag borde klara mer. Men det här var riktig väckningstid. Jag är ledsen. Det här brukar jag. Trodde jag att... Jag tog alla förutom en. Jag trodde det ska vara lätt. För att det gick bra att dricka det. Så koncentrerade. Jag känner nu när jag slutar äta att jag skulle kunna äta till. Men det svider så fan på tungan.
För jag tror att det ska för säkerhetsskäl. Men testa ett till, Nico. Kämpa med. Nu är det jag som får sitta och säga kämpa. Kom igen, Nico. Kämpa, ja, kämpa. Jag var inte väck idag, jag måste med dig. Ja, du kan inte ge upp på en, Nico. Som du brukar säga åt mig. Tänk så gott med citronglass. Sen tänkte jag göra en sak som den här grabben inte vet om. Och nu kommer jag göra någonting. Jag säger grattis till Nico. Så, det här är min lilla gåva till dig. Vad det här? Ja. Blue Edition Red Bull. Det är alltså blåbärsmak. Ja. Oj, jävlar, såg du det? Ja, men att jag inte klarade med det tycker jag var vekt av. Men jag förstår, jag vet inte riktigt vad det är med mig då. Men du hade lite dåligt på kista där då? Ja, jag var lite, jag hade druckit mycket kaffe men... Mm. Jag har ingenting med det att göra utan jag klarar bara inte av surheten. Ja. Jag brukar ju normalt kunna göra det. Du brukar ju det men... Ja, jag var inte väck idag. Skål! Den här var ruskigt god. Nej, jag var inte så förtjust igen. Ja, fan, den här var... Jag var inte så jätteförtjust igen. Jämme. Visst är jag älskar blåbär men... Ja. Jag trodde att det skulle vara mer bäsk. De är ju söta fast det är ingen socker. Mm. Jag vet vad den här är. Vad står det? Purple någonting. Purple edition. Det är... Så bara sugarfri eller? Det står ingen smak på. Alla är sockerfria. Det är purple edition där. Akajabärs smak. Akajabär, vad är för någonting? Ingen aning. Eller vad säger du? Så, men... Var det någon gång jag har känt så bor du som crap. Det var inte mitt... Massa... Det var inte mitt fel den chefs. Nej, det är sant. Skål. Ja... Nej. Det är... Akajabär. Den här går bort. Vi kan hoppa över den där. Men du nästan. Jag ska spara och vänta med den där två. Ja, vi har ju druckit två. Ja. Då skulle man kunna dricka två nästa kärlek. Ja. Så... Men det här... Alltså, jag fattar att det var vekt gjort av mig det idag. Du är besviken på mig. Jag är väldigt besviken på mig själv. Jag borde ha klarat... Skulle du kunna två tänka dig göra om det här? Ja, det skulle jag väl kunna tänka mig. Men jag tänkte att eftersom vi gick så bra att dricka så tänkte jag att det ska vara lätt att äta. Jag tog för mycket, jag vet inte. För mig gick det ju bättre. Ja, det är smack så var det färdig. Jag, att jag inte ens klarade två, det tycker jag var vägt av. Men... ja. Det är som det blev idag. Så att vi får tacka för oss. Ja, och tömma upp klippet. Så ses vi nästa gång. Det var faktiskt smekt av dig. Jag trodde du skulle klara två i alla fall.